Ja, det är tur att man har en stor och kraftig haka, för nu tänker jag sticka ut den. För jag tror nämligen inte alls att det är någon panik här nere på börsgolvet som ni har hört i media det senaste dygnet här. De flesta handlare som jag har pratat med, de har istället flyttat fingret lite närmare köpknappen. Och hur konstigt det än låter när man tittar på alla negativa rubriker, så känns det i alla fall som om den underliggande optimismen, den har inte ändrat sig. Jag tror att många av köparna nu försöker hitta köptillfällen. Handlarna här nere, de tror inte på att världen har tagit slut och att det är en recession på gång. Det som hände igår är ett budskap till politikerna att kom tillbaka från semestern och gör någonting nu. Och Federal Reserve, kom igen, kom igen. Det är vad man säger här. Idag blir det en mycket volatil börsdag. Det är det enda som man vet med säkerhet.